Ja, det kommer vi göra. Hörrni, det är förmodligen en rivstart, va? Ja, det är förmodligen en och annan som har så kallad klämdag idag. Mm. Tror ni att detta begrepp klämdag kommer att bli vår tids bidrag till framtidens almanackor? Men det är väl redan gjort, är det inte det? Det här är liksom... Står det klämdag i almanackan? Det kan bli 50-talets bidrag. Det är väl inte ett jättenytt ord? Eller? Nej, men jag tänkte att... Det att de kommer att rödna så småningom. Ja, att man kommer trycka det i almanackan. Därför att det är alltså en modern helgdag, uppfattar jag det som, utan någon som helst religiös eller nationell anknytning. Jag tror det kommer att sprida sig som böldpest över Europa det här, från Sverige. Klämdagen kommer att invadera hela Klämdag, Europa. Klämdag, kommer man säga. Vad heter det på liksom engelska? Ombudsman och smörgåsbord. Sen måste jag vända mig mot liknelsen. Jag tror inte att de flesta kopplar böldpest till liksom vistelser på sommarstället. Men du förstår, jag är för att folk ska arbeta. Och jag är frilans. Alltså. Det är jättejobbigt med de här klämdagarna. Man får göra allting man ska göra på 5 dagar på 3 dagar istället. Ja, just det. Fast telefonen ringer. För jag menar, men vadå, tar du ledig på klämdagen? Nej, men alla andra gör ju det. Så man ringer upp folk. Det är frilansare. Jag är också frilansare. Jag tycker det är toppen med klämdagar. Ja. Telefonen ringer inte. Jag får en lite jobb. Jo. Det här är en av tidens stora frågor. Det hör jag det. Ja, just det. Ett par andra frågor. Hörrni, vi har lämnat Valborg och 1 maj bakom oss och har hela sköna maj framför oss. Och jag gissar att det är många som ägnar den här helgen åt trädgårdssysslor på landet. I villaträdgården eller balkongen. Kommer ni också göra det? Jag ska fila, vad heter det? Lukten. Naglarna. Hela helgen. Ja. Och jag har naglar. Ja. Nej, men, jag vet inte ifall ni odlar luktärter. Jag ska börja, jag har en bok hemma. Jag har fått av min kusin som heter Odla luktärter. Ska säga ett namn på en kusin. Ett bra tips som jag då ska ägna mig åt under helgen, det är att jag ska fila, inte naglarna, utan lukten. De har tjockt skal. Det är inte alltid vattnet tränger igenom de gror. Så att man ska fila skalen. Jag önskar ni kunde se Görans kroppsspråk när han illustrerar det här. Ja, det är liksom... filar mot ett osynligt luktärtsfrö. Ja, och då, hur hårda skalen är när du slår i näven. Men vad spännande. Och du tänkte också göra det, Sissa? Ja, alltså jag ska ju precis börja med hjälp av min kusin då jag ska börja odla luktärtsfrö. Är det en tjock bok det där att odla luktärtsfrö? Ja, vad ska vara tjockare än många tror. Ja, det är ingen lek för amatörer. Nej, och det är jättefina bilder och det här ska jag börja med nu. Men det ska Vilken insinuant fråga. Du tar inte det här på allvar för 5 öre. Är det en tjock bok? Han driver med oss. Titta på Göran säger tjockare än många tror. Ungefär som du tror att du kan fila ärtorna. Engelsmännen fattar det här med luktärtor. De är helt besatta. Och det borde även vi vara. Jag kan förstå att det lätt blir en passion. Ska ni kratta löv? Ja, och det tycker jag är så roligt att kratta. Och jag krattar och krattar. Och alltid blåser där i veckan. Mm. Och så känner man ju igen sina kompisar med den där tumvecken med blåser och sår där. Åh, roligt, jag krattar och krattar. Per ser lite så här främmande ut inför allt detta. Bara allmänt utanför. Jag har varken balkong eller... Nej, du har ingen båt att skrapa heller. Nej, och ingen trädgård att kratta och ingenting. Min balkong brinner löven. Ingen lukt har jag heller. Luktärterna kan du väl plantera i fönstret? Går inte det att göra? Nej, de ska nog vara utomhus helst. Men Per, du kanske kan smörja en cykelkedja? Absolut, det kan jag verkligen. Ja. Kanske ett växthus? Ja, någonting sånt i det lilla formatet. Halloj! Halloj! Ja. Detta är enligt mycket säkra källor den klämmigaste av alla klämdagar på året. Jag trodde att det var vi som var klämmigaste gänget. Det är ni säkert också. Och det är ju så passande en sån här dag. Men just denna dag alltså är den dag mellan 2 helger då de flesta tar ut en klämdag. Men det är de väl värda, Ingvar, tycker du inte det? Jo, absolut. Ja. Men när jag pratar om klämdagar med er så brukar ni bara titta i taket, för ni har ju aldrig några klämdagar. Nej, finns inte. Jag blir alltid överraskad när det är klämdag på något vis. Man är aldrig lite grann som spanska inkvisitionen i en Monty Python-sketch. Man är aldrig beredd. Men alltså, vi är ju inte så normala människor. Vi har ju inte chefer och arbetstider. Och trevliga personalmöten. Och sånt. Det är inte sådana människor. Nej, du anar inte hur kul vi har det. Vad heter det på engelska? Ja, precis. Squeeze day. Squeeze day. Ja.
Jag tror att det är det. Och jag tänkte att det här klämpen, tack. Med klämdag tycker jag inte låter riktigt roligt. Alltså, om något hamnar i kläm, så är det någonting som kommer emellan på ett tråkigt sätt, va? Och det här är ändå en ledighet. Alltså, man kan ju se det som att det är för arbetsgivaren kanske som kommer i kläm. Ja. Eller företaget eller jobbet. Så kan det vara. Har du något alternativförslag? Men det är väl något positivt norskt kläm? Ja. Ja. Det är det. Så, ja. Det är tummen upp och glada gester. Ja. Klämda. Men jag annars tänkte att man skulle hitta på ett nytt ord. Vad säger som extra fridag? Ja. Vad säger som att inte kalla det för det? Ja, det är också ett förslag. Ledighetsbonus. Minisemester. Mm. Ja. Minsem kanske. Kanske, men... Tycker du det där klämda och känns allt bättre? Ja. Men som hemester, ja. Frida bara då. Fridag, alltså Frida. Ja, någonting sånt. Vi är öppna för förslag. Jag ska säga, vi hade ju nu i skolan TTF. Ja, timme till förfogande. Timme till förfogande. Ja. Det är poetiskt, tycker jag. DTF, dag till förfogande. Ja. Exakt, DTF. Fast det låter... Men är det inte hisnande? Tid till förfogande. Ja, jo. Fast det låter också... Det är lite grann det nya DTF-viruset sprider. Ja, nej. Det låter otäckt. Ja, kläm då. Hörrni, den här tiden mellan hägg och syren, den beskrivs ju ofta som en tid av... Du har det. Idag är det klämdagarnas klämdag, tror jag man kan säga. Igår så var det Kristi himmelfärdsdag, som alltid infaller på en torsdag, vilket innebär att följande fredag idag är en klämdag. Hett efterlängtad, tror jag, av många. Och de, tror jag, många då alltså använder den för allmän upprustning. Man gillar ju klämdagarna, eftersom klämdagen inte har någon så här riktig religiös eller traditionspress, utan det är bara ledigt. Men man angenämt nära att skolka. Ja, man ja. Både får och inte får. Visst, i environgerna av skolk. Man får klämma efter egen näbb. Ja. Det där lät rätt. Jag har ingen aning vad du pratar om. Men okej. Okay. Ja, alltså en del använder ju den här dagen till att skrapa båten eller åka ut i sommarstugan eller städa i trädgården eller på balkongen eller ta fram cykeln. Kommer ni att göra något liknande? Absolut inte. Nej. Jag ska faktiskt sätta mig på tåg direkt efter spanarna och åka iväg till svärsläkten. Ja. Svärsläkten? Där jag tänker klämma. Sitta och klämma ned. Ja, men vad trevligt då. Då kommer du få se, var bor den? I södra den bor i Borås. Ja. Nu är ju spanarna väldigt, väldigt, väldigt trevligt. Men det är ju, vi kan ju ändå räkna det lite grann som att vi arbetar här på förra. Ja. Ja, så det blir halvkläm idag. Ja, just det. Ja. Göran? Ja, jag får bara dåligt samvete när jag har pratat om det här med... Jag har ju då en balkong, men där finns fortfarande julbelysningen kvar och dammar igen. Så jag borde ha tagit ett tur med det hela. Jag har inga frön, inga egna plantor i år. Det blir färdigt, ja jag vet. Jag ser din chockerade blick. Ja. Jag känner den borra in i min nedlutade panna. De här luktärterna, de engelska luktärtorna. Jag har inga engelska luktärtor idag, eller i år. Jag köper färdiga. Ja. Halvfabrikat. Staffan? Ska du skrapa båten? Jag ska åka båt faktiskt. Jag ska hämta två barn på en ö efter det här, och sen så åker vi i en båt till en annan ö. Jaha, ja, det låter ju vilsamt och bra. Det blir marint ikväll. Ja. Den här helgen har också kallats för betessläppningen, och det innebär ju inte då att man släpper ut betorna, utan däremot kreaturen. Säll och lever. Ja. Men är inte de redan utsläppta? Det var... Jo, de ska ju, jag har hört det också. Men har ni kreatur som ska ut? Någon katt eller så? På grönbete? Ja. en vegetarian katt? Nej, tyvärr, jag är allergisk. Ja. En border collie. Ja. Och en hamster. Jaha, och men de kanske är ute ganska regelbundet, åtminstone hunden. Ja. Ja, just det. Men marsvin och kaniner kan ju faktiskt vistas utomhus och ha glädje av att knapra på gräsmattan. Ja, just det. De är väl kreatur? Ja, hur är det där, Staffan? Går dina och betar i trädgården? Nej, hunden käkar jättemycket gräs. Ja. Det nya gräset är mycket bra för tarmkanalen. Så. Men inte marsvinet? Hamstern är inte ute och går på frifot. Nej. Fritass. Ja, just det. Även katter äter ju faktiskt gräs. Ja, just det, när de är lite krassliga magen, tror jag. Nu ska vi göra ett rejält lapp.